to today's Sustainability Corner in Jakobstad's region. I'm sitting here today with four project leaders in the sofas and chairs, and we will discuss a bit about this subject in Jakobstad region right now. 3 years ago, in my opinion, there wasn't much talk in Jakobstad region about sustainability and responsibility, though we had Greta Thunberg and others out in Europe that had this question alive in a way. So in my opinion, we have done quite a journey in the last couple of years, and all of you have worked closely with customers, among companies and municipalities and so on. And Thomas, could you say today that sustainability and responsibility really is trending in today's society? Ja, både ja och nej. Framför allt så ser man ju att alla pratar om sustainability och hållbarhet idag. Så på så vis kan man absolut säga att det är en trend. Men samtidigt så tycker vi också att vi redan kanske börjar vara i ett skede där det är mer än en trend. Hållbarhetstänket har kommit för att stanna och hänger. Ganska naturlig del, kanske till och med en självklarhet för oss här i vår region, tycker vi allt mer. While we at the same time also can't forget the fact that we have a huge climate crisis in the world, which now the five municipalities here in Jakobstad's region also want to be a solution to. So now we have in Jakobstad's region a new climate strategy, and in which we want to be the solution. And I suppose you can't underestimate how important this is for the younger generation. Silloin voimme kysyä sinulta, Heidi, kun sä oot niin kun tehnyt töitä yritysten kanssa houkuttelemaan uutta työntekijöitä ja ihmisiä muuttamaan tänne Pietarsaaren seudulle. Mitä he sanovat näistä asioista, kun etsitään töitä ja lähestyy niin kun yrityksiä? Se on ihan totta, että tämä ei ole enää mikään uusi ilmiö, vaan yhä enemmässä määrin niin nuoret, mutta myös vanhemmat työnhakijat kysyvät yrityksiltä, eli millä lailla he työskentelevät, kuinka vastuullisia työnantajia he ovat. Ja samaa tulee myös työnantajilta, yrityksiltä tulee tätä viestiä, että heiltä kysytään näistä asioista. När du Malin har jobbat med kommunerna kring de här frågorna, tycker du att det till och med skulle kunna sägas att vi har en möjlighet i Jakobstadsregionen att vara föregångare när det gäller hållbarhet och ansvarsfullhet på olika sätt? Yeah, of course. Yeah, absolutely. Because also the municipalities right now want to work with the sustainability questions and the climate question. While at the same time, when they do, they can also be a more attractive place for newcomers that also want to settle in this region. Ni har ju alla fyra jobbat redan flera år egentligen tätt ihop med våra kunder, det vill säga företagen, men också kommunerna och organisationer och så vidare. Vad skulle ni säga är det som man frågar efter idag för att komma iväg på den här resan kring hållbarhet och så vidare. Vad saknar företagen, Thomas? Jag tror vi upplever ganska samma sak allihopa. Att ofta är det här frågan, hur jobbar man med hållbarhetsfrågan? Allihopa vet som sagt att det här är centrala frågor. Men svaret på frågan, hur kommer man igång och vad vi egentligen ska göra? Exakt, jag jobbar främst med turistföretag och är precis samma sak där. Hur kommer man igång? Och sen när man väl har kommit igång, hur tar man nästa steg? Så det behövs dels kunskap men också en hel del inspiration för att faktiskt få igång det här hållbarhetsarbetet. Ja jos ajatellaan, tällä hetkellä meillä on suuri työvoimapula koko maassa, myös Euroopassa, niin kyllähän tämä niin kuin asettaa kilpailuasetelmassa myös, eli just kun uudet työnhakijat kyseenalaistavat jo tätä ja kysyvät tätä, kuinka yritykset, työnantajat mahdollisesti työskentelevät vastuullisuuden ja kiertotalouden parissa, niin kyllähän se niin kuin
ajaa myös meidän seudun etua myös edellä, että kun meillä on yrityksiä, jotka pitävät huolta henkilökunnastaan, että he voivat hyvin, heillä on mahdollisuus kehittyä työssään, niin se on kyllä niin kuin koko seudulle etua myös. Där kommer kanske också in på det med kommunikationen och hållbarhetskommunikationen som vi också stöter på ofta, att det finns ganska svårt att veta hur man ska riktigt kommunicera och använda det också i marknadsföringen, både när man ska attrahera kommuninvånare men också anställda till företagen. För där har vi också märkt att många gör redan jättemycket i företagen, men de har ännu inte vågat eller bara inte kommunicera ut det. Så att det här är väl första tipset vi brukar ge, att börja kommunicera. Det tycker jag förstått både på dig Thomas när du berättar om ditt arbete och från dig Sara med turismföretagarna, att kunderna kräver idag allt mer också. Att vare sig man är kund som arbetssökande eller kund för att köpa en produkt eller tjänst, så börjar man kräva det här i dagens värld. Då ska man kunna ställa som sista fråga att är det ens möjligt att stänga ögonen idag och säga att hållbarhet inte är viktigt, eller är det nog bara att kavla upp ärmarna och hitta lösningar? Ja, precis som du säger, det är att kavla upp ärmarna och börja hitta lösningar. Ur mitt perspektiv så är ju besökare och resenärer kräver det här allt mer, söker efter hållbara lösningar och hållbara resemål. Jag tror också en liten stund till kanske man kan blunda, men vill man vara med också på marknaden om några år så kommer, om inte förr så kommer lagstiftningen snart också att börja ställa krav på att man faktiskt jobbar med den frågan väldigt aktivt. And like the municipalities are also really a key role to the transition, so they also need to show by example that we need to work with it. Och i Jakobstadsregionen så vill vi inte stänga ögonen. Vi vill vara med på hållbarhetsresan. Och vi har mycket på gång. I mitten på maj kommer vi att ordna andra omgången av Sustainable Branding Days. Jag har redan hört att det är stora namn som pratas om i korridorerna, så det ska bli spännande att se programmet. Men före det så har vi faktiskt också äran att få presentera vår kanske husguru i Jakobstadsregionen när det gäller hållbarhetsfrågor, Gustav Stenbeck, som vi har träffat förr och som kommer att tillsammans med oss göra ett större koncept här under våren 22 och under hösten. Vi ska ta och se vad Gustav har för budskap till oss i Jakobstadsregionen. Varsågod Gustav Stenbeck. Hej! Jag heter Gustav Stenbeck och jag är miljöaktivisten som blev riskkapitalist. Och ni kanske känner mig sedan innan, för jag har ju varit och föreläst för er både på universiteten, högskolan men även för näringslivet i omgångar under de senaste åren. Och varje gång jag har varit på besök i Jakobstadsregionen så har jag känt att här skulle man ju vara mer. Och det är precis det vi kommer att göra nu. Tillsammans med Concordia så kommer jag faktiskt komma och besöka regionen under en längre period nu under sensommaren i slutet på augusti och början på september. Men innan dess så kommer jag finnas med både virtuellt och fysiskt under föreläsningar och olika typer av Q&As och andra spännande arrangemang som Jakobstadsregionen anordnar under våren. Och tankegången bakom det här är ju just att jag vill kunna inspirera fler att göra förändring. Att se till att fler människor vill jobba med hållbarhet. Fler människor som kanske pluggar olika typer av saker idag känner att de vill antingen jobba med bolag som jobbar med hållbarhet eller starta egna bolag som jobbar med hållbarhet. Men jag vill även kunna prata för regionens alla bolag och inspirera till mer hållbarhet. Och det som sen är unikt med det här samarbetet, det är att det kommer inte bara bli prata. Jag kommer även komma ut, jag kommer kunna besöka, jag kommer kunna praktiskt och handfast hjälpa just dig och just ditt företag att bli mer hållbart. Att bli hållbättre, som jag gillar att kalla det. Så att du är mer rustad till att ta ditt bolag till nästa nivå. Och jag ser otroligt mycket fram emot att kunna göra det här. Och jag ser fram emot att träffa er alla. Först digitalt under våren, sen på plats under Sustainable Branding Day som ska gå av stapeln i maj och inte minst på plats under sensommaren nu under 2022. Vi ses alla då.
Tack Gustav Stenbeck. Och vilket paket han har möjlighet att erbjuda oss här i Jakobstadsregionen och alla företag. Ja, vi är fulla med iver att tänka allt vad Gustav Stenbeck ska kunna hjälpa oss med, både enskilda företag men också här i regionen som helhet. Han har jobbat med stora bränder, han har jobbat med Petter Stordalen, med Coca-Cola, för att nämna några. Tack ska ni ha för idag. Prenumerera på vårt nyhetsbrev, följ oss i våra kanaler. Stay tuned.